Säsongens sista Walk on Wednesday får ni träffa alla 16 deltagarna. Eller nästan alla. Erik Nyberg sänder sina lyckönskningar från sin resa i USA. Nervositeten har varit skyhög, röster har varit hesa och någon har till och med varit på väg att hoppa av. Men nu står de alla på Walk on Wednesday-scen uppbackat av ett liveband för att framföra en av sina låtar från säsongen under trygg ledning av Susanne Bertlin. Denna härliga afton då ni ska få stifta bekantskap med en massa duktiga sångare och sångerskor härifrån Sundsvall med omnejd. Det handlar om Vocal Wednesday och vi ska direkt dra igång med den första gästen upp på scenen. Och det är en kille och han heter Thomas Ryxener! Här är han! Här kommer han upp på scenen! Välkommen Thomas!
Han ska få bjuda på en egen låt som heter Öppna ögonen. Varsågod. Jag står på en jord full av längtan och sorg, full av kärlek och hat som kan sänka en borg. Det finns de som har svar, det finns de som kan se, och det finns även de som kan sitta och le. När som jorden går under av människans fart, som om det skulle vara något helt underbart. Öppna ögonen och titta så långt du kan. Ja, då ser du framtiden och kanske en saga blir sann. Ja, kanske en saga blir sann om du kan. Som betyder så lite för mig, som kan öppna en dörr ut i livet för dig. Och de orden jag har som kan ändra vår värld, kan du inte förstå om du inte blir lärd. Att den rädsla som finns runt omkring oss idag kan försvinna så snabbt. För kärleken kan du finna en känsla av friheten. Öppna ögonen och titta så långt du kan. Ja, då ser du framtiden och kanske en saga tillsammans. Thomas som jobbar på ICA annars till vardags. Här är han, våran stjärna. Ja, vi ska raskt hoppa vidare till en tjej som har flyttat in till Sundsvall alldeles ganska nyligen och har inte sjungit på jättemånga år, men har ett förflutet att sjunga en hel del jazz och nu faktiskt får bjuda på sig själv här uppe på scenen tillsammans med bandet. Jag välkomnar upp Anna Kjeldén. Här kommer hon! Anna ska bjuda på en mycket vacker jazzmelodi som heter My Funny Valentine. Varsågod. Valentine,
You make me smile from my heart. You look so laughable, so unphotographable, yet you're my favorite work of art. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little weak when you open it to speak? Say, are you smart? Don't change your hair for me. No, not if you care for me. Underbart! Vilka härliga sångröster vi har i vår stad! Eller hur? Vi ska nu bjuda upp en tjej på scenen som till vardags jobbar som lärare och som jag mötte för 1,5 år sedan i en helt sån här nybörjargruppkurs som jag hade för kvinnor. Och hon har börjat hålla på med musik så kolossalt mycket mer än innan. Nu är det nästan bara det som gäller. Det är väldigt, väldigt kul. Och nu kommer hon att stå här på scenen, ingen mindre än Jenny Sundell, mina damer och herrar. Här är hon! Denna coola tjej! Välkommen upp, Jenny. Hon ska förbjuda på en låt som heter Arms. Varsågod. I never thought that you could be the one to hold my heart.
the ground from the start. You put your arms around me. I believe that it's easier for you to let me go. You put your arms around me and I'm whole. How many times will you let me change my mind and turn? Att de är värsta proffsen och har gjort detta hela sitt liv. Visst är det starkt jobbat? Det är ju mycket speciellt tycker jag, det här med att just stå sceniskt och sjunga inför människor. Flera av dem som ni ser här idag och som har varit med i alla säsonger i Walk of Wednesday är det som människor som kanske inte till vardags gör detta hela tiden. Och det gör att det är väldigt särskilt att kliva upp här med det här häftiga bandet bland annat och just publik och stå med mikrofon och bjuda på sig själv med sin nervositet inombords. Och det är det som är också gör det lite unikt tycker jag. Nu är jag jättestolt att presentera er nästa person som ska kliva upp på scenen. Det är Erik Almqvist. Han är här någonstans. Maskinförare till vardags, konstnär, ska
skriver låtar. Och nu har jag äntligen fått med honom upp på scenen och bjuder på en mycket känd fin låt som heter Under ytan. Varsågod Erik. Tack. Stora och små under ytan finns det skratt och gråt. Det finns mycket där som händer vi inte kan förstå. Vi hittar alltid svaren där i botten av oss själva. Sparkar och slår en stackare där som är helt utan chans. Jag ser att ingen verkar bry sig, inte eller jag. Rädslan är för stor och stark för att göra något alls. Under ytan skäms jag för mig själv. Under ytan skrämmer mig bilden med. Det går så smått här uppe på scenen. Mår publiken fortfarande bra? De är så modiga och duktiga. Nästa person som jag ska bjuda upp är en tjej som jag har sett mycket i Sundsvall med omnejd och säkert kommer vi göra hela Västernorrland och Västerbotten också. Hon jobbar med att sätta ljus på vår stad och är mycket ute i farten och pratar bland människor och håller i olika evenemang. Men att stå på scenen och sjunga, det är något annat det. Det kan vara mycket, mycket läskigare än man tror. Då kliver man outside the box, som man säger. Det är något som flera av de här deltagarna har gemensamt med att man kanske ser vanligt när man står där, men inombords är det läskigt för att man har inte gjort det här så många gånger. Men när man har gjort det många gånger, då kommer man kunna njuta på ett annat sätt och trivas på scenen. Och det är vad jag hoppas och tror. Och här kommer hon nu, mina damer och herrar. Väldigt nära mig är hon, Kate Almroth. Hon ska få bjuda på en svängelåt som heter Son of a Preacher Man. Oh yeah! Mm.
Billy Ray was a preacher's son, and when his daddy would visit, he'd come along. When they gathered around and started walking, that's when Billy would take me walking. Through the backyard we go walking, then he'd look into my eyes. Lord knows to my surprise, the only one who could ever reach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. Yes, he was. Du lyckades hitta det där lugnet och liksom leverera som aldrig förr. Visst är det roligt? Det bara händer. De kommer över på andra sidan. Nervositeten släpper och man bara kör så det ryker. Det är väldigt coolt. Nu är det dags för en kille som jag träffade via hans bror som bokade in en sånglektion åt sin brors ställe, så att säga. Så dök de upp, båda brorsorna hos mig. Den ena mer nervös än den andra, för att det var han som skulle sjunga, nämligen. Det kan ju vara läskigt när man kommer till en röstcoach och så ska man liksom sjunga upp sådär, visa vad man går för eller vad man vill ha hjälp med, eller vill jag ha hjälp med något, eller varför gjorde jag det här? Och fy, vad hemskt. Men det blev ju sjukt bra och vi hade så roligt tillsammans, och nervositeten är naturligtvis fortfarande där till tusen. Men jag tror att han kommer att kirra det här helt grymt bra med ert stöd och bandet och ja, modet som man har inom sig. En jättebegåvad, duktig kille, Marcus. Här kommer han, Marcus Öberg. Ska bjuda på en mycket snygg låt som heter Wicked Game. Varsågod, Marcus. World was on fire, no one can save me by you. Strange what desire will make foolish lovers do. I never dreamed that I will love somebody like you. I never dreamed that I meet somebody like you. No.
You never felt this way. What a wicked thing to do, to make me dream of you. Man blir rörd. Det är så modigt att kliva upp här framför folk man inte känner och bara göra det. Tänk om det går fel. Men det går ju aldrig fel. Det finns inga fel. Det finns bara här och nu. Det blir som det blir och det blir hur bra som helst. Precis så där bra kan det bli. Men nu ska vi bjuda på ingen mindre än Sabina. Vart är hon? Här kommer hon. Denna härliga brud. Unga tjej som har rest hit ända från Jämtland för att få vara med i Vocal Wednesday. Och vi är väldigt stolta att presentera henne här. Hon ska bjuda på en riktigt härlig låt. En Kings of Leon-låt som heter Sex is on Fire. Thank you.
för er i publiken att vara med. Ställ er upp. Kom igen. Vad härligt det är att dansa. Vi norrlänningar, vi gillar ju det. Vi är bara lite blyga, men när vi väl kommer upp där på golvet, då kör vi så det riker. Nu är det dags att välkomna upp på scenen nästa gäst. En man som jag träffade för... Ja, jag försökte få med honom för några säsonger sedan. Han jobbar med att vara berättare på stan. Han är lite sådär... fritidsskådis, eller kan man säga. Men han har inte sjungit så mycket framför folk. Och absolut inte så här på en scen. Så
Så att jag är väldigt stolt att presentera denna ståtliga herre Hans Thörn. Ursäkta Susanne. Det här kommer inte att fungera. Jag vet att du vill att jag ska sjunga Anthem ikväll. Och jag vet att du älskar när jag sjunger den. Men jag har ändrat mig. Jag tittade på en romantisk komedi igår. Och då kom jag på att det här är ju det gyllene tillfället att berätta för Anders och hela världen att det har hänt något mellan dig och mig. Ja, var inte blyg nu, erkänn du också. Någonstans har det hänt någonting emellan oss. Så därför har jag kommit överens med bandet om en annan liten sång som ska visa min kärlek till dig. Är ni klara, bandet? Hey, hey, Paula. I wanna marry you. Hey, hey, Susan. I won't marry you. I waited so long for school to be through. Susan, I can't wait no more for you. My high love, my high love. Hey, hey, Hans, I've been waiting for you. Hey, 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 Hans, I want to marry you too. You love me true, if you och berätta stories på dagarna, eller hur? Jag blev helt chockad. Fast det var kul också. Nu är det dags för en tjej som jag träffade via en elev som jag har. En mycket trevlig, härlig tjej som plötsligt åkte in på ett bananskål här på Walker Wednesday, därför att det var hennes, den hon var där med, som sa: men du borde lyssna på henne, hon kan också sjunga. Ah, tänkte jag, det ska jag svara på. Fast hon är lite blyg och kanske lite så här funderade först. Men till slut så fick jag med henne i detta projekt. Och här är hon, ingen mindre än Annika Olin. Annika ska bjuda på en pink-låt. Det är ni, mina damer och herrar. Who knew? Varsågod. You took my hand, you showed me how.
härligt, vilken brud. Mycket, mycket bra. Ja, det är fantastiskt att ta del. När jag röstcoachar så möter jag dem liksom en och en sådär. Då får man ta del av många öden och vad människor håller på med i livet. Och många har på sjungit när de var yngre. Och sen så blir det barn och det händer saker och man kommer av sig lite grann. Eller kanske så blir det här med nervositeten och man vågar inte. Och sen så blir det svårt att liksom ta steget ut. Så att det är väldigt häftigt att alla är med den här hösten och har valt att haka på tåget och ställa sig här på scenen. Jag är jättestolt över alla. Och nu ska jag bjuda fram en tjej som jag träffade för, ja, kan det vara? Kanske något år sedan så där, som kom på en sånglektion och sen så ringde jag upp henne och sa, vet du vad, när jag inte sett dig på ett tag, jag tycker du ska haka på en grej på kasinot. Va? Ska jag? Och här är hon nu, säkert också något nervös, Nathalie Lindve. Kom upp på scenen, Nathalie. Andas. Ja, du ska bjuda på en låt som heter Fix You, som Coldplay brukar göra. Varsågod. Tack. Try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down. And I will
Nathalie Lindve. Härligt, de pustar ut efteråt. Det gick ju grymt bra det där. Oj, oj, oj. Härligt. Vilken fin energi och härliga utstrålningar de har. De är ju bara naturligt gjorda för att vara här. Det är det som är så härligt. Det tror jag att vi många är faktiskt. Om vi bara fick göra det några gånger så att det känns naturligt att stå här. Nu ska vi bjuda upp en kille som håller till någonstans uppåt undromtrakterna. Han brukar spela trummor till vardags lite sådär nu och då. Och det är lite speciellt att kliva fram, kanske bakom, sitta bakom trummor. Kliva fram här framme på scenen och bara stå här helt rakt upp och ner. Men han är ganska lång och ståtlig och här kommer han, Mikael. Hej, välkommen. Ta mikrofonen. Du ska bjuda på en svängig sak som heter Soul Shadows. Stämmer bra. Varsågod. Tack. San Francisco morning coming clear. I'm waking or I'm dreaming, riding with Pat's water on the super sheet. He said music's real, the rest is seeming. All the pain, feelings that would go away, hear the sound of the soul in the air. I can hear it out there, and I know soul shadow on my mind, on my mind, on my mind. Soul shadows on my mind, on my mind, on my mind. Standing by the window
snälla. Mikael, mina damer och herrar. Grymt, vilken man, eller hur? Han ska inte sitta och gömma sig bakom trummorna. Han ska ju kliva fram här. Vilken fondus. Mycket häftigt. Nu ska vi sitta och bekantskap med en ung talang som ska bjuda på en låt som är faktiskt väldigt i ropet nu för tiden på radion. Och mycket fin låt i det. Och här kommer hon, den här snygga tjejen, Miriam Johansson. Miriam jobbar till vardags som personlig assistent och jag tycker absolut att hon ska satsa på sången. Ni får höra själva. Här kommer hon. Varsågod. Oh, miss the eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's soul. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during sun. If this is to end fire, then we should all burn together, raise a glass of wine into the night, calling out Father, oh, stand by and we will watch the flames climb up and on the mountainside high. If we should die tonight, then we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. I'm calling now, Father, oh, stand by and we will watch the flames climb up and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees, and I see fire hollowing souls, as I see fire. You'll remember me. And if the night is burning, I will cover my eyes. For if the dawn returns, then my brothers will die. And as the sky is falling down, it crashing to this lonely town, and with a shadow on the ground now, hear my people screaming out. Now I see fire inside the mountains. I see fire burning the trees, and I see fire following souls, as I see fire. You'll remember me. Woo! Miriam Johansson!
kommer absolut att komma ihåg Miriam, eller hur? Hon är som jord för att stå här. Det är fantastiskt. Ja, vi har några kvar i programmet och nu ska vi få en annan kille som är fantastisk tycker jag. En också relativt ung kille från stan som pysslar med golf annars kan man säga. Han säljer golfutrustning och nu ska jag få bjuda på honom här uppe på scenen. Andreas Martinez. Arian! Han ska få bjuda på en låt som John Mayer brukar göra annars. Waiting on a world to change. Så heter låten. Varsågod. Och kör på. Det är det som är så häftigt. Och vi har ett par kvar innan det är liksom klart för denna final. Och nu ska vi då få en tjej som jag träffade när jag jobbade med radio första gången. Då kom hon dit tillsammans med en annan sångkompis och spelade med gitarr från början. Och sen hörde man lite sång sippra fram efter ett tag där. Och sen har jag liksom träffat henne och använt henne till som förebild lite grann till yngre tjejer som vill höra någon cool tjej på gitarr. Men nu idag så ska hon faktiskt få sjunga och stå här uppe på scenen. Här kommer hon, Malin Nordin.
Hon ska bjuda på en cool tjej som hon är. Ska bjuda på en väldigt bra låt som Syster Sol brukar göra. Den heter Guided. Varsågod. Tack så mycket. Levererar starkt kan jag säga. Ja, nu har vi kommit fram till den sista gästen för den här Vocal Wednesday-finalen och kvällen. Och det är ingen mindre än en person som jag hittade här på Casino Cosmopol som jobbar här. Och då tänkte jag, för det måste ju finnas någon, och det gör det faktiskt. Det finns en kille som är grym på det här med att jobba med kasino och spel och så. Och han heter ingen mindre än Stefan Frankel! Här är han! Och
Och han ska få avsluta den här kvällen med en härlig Stevie Wonder-låt som heter Sign, Sealed, Delivered. Varsågod, Stefan. Kliva upp här på scenen och vi ger också en stor applåd till Casino Cosmopol som låter oss få göra det här konceptet här. Och det här fantastiska bandet. Vi ska nu bjuda på en avslutningssång och fira att vi haft denna final tillsammans med er, världens härligaste publik här i Sundsvall på Casino Cosmopol. Vi bjuder på en celebration-låt. Jag tror att ni vet vilken det är. Ni får jättegärna stå upp, dansa, köra. För nu bjuder jag upp också det här härliga gänget på scenen och jamma loss med oss. Kom upp och applådera upp de här fantastiska, modiga människorna i Vocal Wednesday-finalen. Thank you.
it's all right. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate, it's all right. Så här glad kan man vara.